Vi befinner oss mitt uppe i en väldigt, väldigt omvälvande period. Sverige har nu brutit med 200 år av alliansfrihet och gått in i NATO. Vad innebär det här för Sverige och Försvarsmakten nu och i framtiden? Och vilka förmågor tillför vi alliansen? Vi bryter sändningen här för ett viktigt meddelande till allmänheten. I en värld som splittras och söndras är kanske samarbeten och allianser den enda vägen framåt. Liten är svag och ensam är definitivt inte stark. Att se till sin nästa och hjälpa till där det behövs som allra mest är ju inget konstigt eller främmande egentligen. Och det är definitivt inget nytt för ett land som Sverige. Efter andra världskriget så befinner sig Europa i en politisk och ekonomisk kris. Det finns ett öst och ett väst. 1949 så undertecknas ett försvarssamarbetsavtal västländerna emellan. If there is anything inevitable in the future, it is the will of the people of the world for freedom and for peace. We have no aggressive purpose. We will not use our strength for aggression. Det innebar i korthet att en attack mot ett NATO-land är en attack mot alla. Kalla kriget, ja det kommer och det går, och efter östsidan och Sovjetunionens sammanbrott i och med Berlinmurens fall så skriver fler och fler länder under NATO-medlemskapet. Vi har haft militära samarbeten under många år, men vi har haft det under andra premisser än att vara allierad. Och det här är väl en kunskap som kanske inte har varit så spridd i Sverige nationellt. Jag tror många svenskar har trott att vi har varit neutrala. Neutraliteten upphörde i princip efter kalla kriget och vi gick en annan väg. Däremot har vi varit militärt alliansfria. Och det här är ju såklart även till hjälp för oss att snabbt komma in i alliansen. Nu är faktiskt hela Norden ett sammanhängande försvarsområde. Oerhört viktig geografi för NATO. Från Danmark, Sverige, Bornholm, Gotland, Finland och så ända upp till Nordnorge och Barentshav, Arktis. Det är svårt att hitta 5 länder som har så mycket gemensamt som de nordiska länderna. Vi har förvisso olika historiska erfarenheter av krig, konflikt, ockupation. Vi har delvis olika strategiska kulturer, men vi har också enormt mycket gemensamt. Både vad gäller intressen och vikten av att ha en regelbaserad världsordning, transparenta regler för export och handel. Vikten av demokrati, mänskliga rättigheter. Var för sig så är de 5 nordiska länderna relativt små ekonomier, inte jättemycket inflytande på världsscenen, men om man slår ihop dem så motsvarar det en G10-ekonomi. Så att i den mån det går att synka våra analyser och synka våra strategiska prioriteringar så finns det möjlighet att kanske få större genomslag för genuina nordiska intressen.
Det betyder inte att vi ska skapa en klubb i klubben, att vi ska bli ett litet nordiskt NATO. Det är inte alls tanken, utan tanken är snarare att vi genom att stärka säkerheten i Norden gemensamt kommer att skapa en mycket mer starkare och säkrare Europa och allians. Från ryskt perspektiv så hade de säkert sin egen framtidsanalys där man agerade på en idé om framtiden om vad en invasion av Ukraina skulle kunna leda till. Men det som är tydligt är ju att de konsekvenserna som skedde av invasionen var nog inte alls som i linje med Putins analys eller intressen. Det faktum att Europa och NATO kom samman på det sätt som man faktiskt gjorde. Jag är ganska säker på att han inte hade tänkt att Sverige och Finland skulle söka medlemskap i NATO som en konsekvens. Och det visar på just komplexiteten i krig och komplexiteten i att försöka förutsäga vad som komma skall. Rent generellt så är resonemanget att under överskådlig tid så kommer Ryssland att utgöra ett hot mot alliansen. Det finns inga tecken just nu som säger något annat. Och där är vi helt enkelt. Det här för oss in på Sveriges roll i NATO. Det vi ska tillföra alliansen är en viktig del av den så kallade avskräckningsstrategin. Det ska helt enkelt vara för kostsamt för Ryssland att angripa ett NATO-land. Gör man det så får man 30 plus länder mot sig. Men man kan inte som enskilt medlemsland skrota sin egen försvarsmakt och tro att man ändå kommer att bli räddad om man blir anfallen. Artikel 3 i NATO-fördraget innebär att varje land måste kunna besegra en högkvalitativ motståndare på sitt eget territorium. Om det inte går så måste man i alla fall kunna fördröja honom tills dess att man får hjälp utifrån. Och det här det ställer höga krav på vad man i NATO kallar nationell motståndskraft, vilket alltså gäller i hela samhället och inte bara för försvarsmakten. I grunden så är det fortfarande Sverige som ska försvara Sverige. Det här är Muskötunneln. Den leder till den svenska marinens ledningscentral. Härifrån övervakas hela Östersjön, från vattenytan till havsbotten. I och med NATO-medlemskapet så fyller den svenska marinen en viktig funktion för säkerhet och stabilitet i Östersjöområdet. Hur ligger liksom vår undervattenskompetens rent internationellt kompetensmässigt? Den ligger väldigt högt och vi går in med NATO med gott självförtroende. Vi är eftertraktade vad avser vår expertis inom undervattensdomänen. Vi brukar säga att NATO stärker oss, men vi stärker verkligen NATO när det gäller de bitarna. Främst är det såklart ubåtsvapnet. Vi har opererat i 120 år i Östersjön och det är ingen annan som har gjort det. Och det är vår bakgård och vi kan varenda vattenmolekyl. Vad man behöver känna till är att vi i marinen och i synnerhet i undervattensdomänen är alltid där ute. Vi har uppdrag som är spaning, underrättelseinhämtning och då måste man jobba nära den man spanar eller inhämtar mot. Det innebär att vi såklart träffar på saker och ting där ute. Varenda minut och varenda sekund. Och när du blinkar nu så händer det. Sammanfattat så händer det alltså saker hela
tiden. Från saboterade undervattenskablar och gasledningar till spionage. Och så underförstått så är det mycket som händer som aldrig når offentlighetens ljus. Att ha kontroll på undervattensdomänen och seabed warfare är därför livsviktigt. Varför är det viktigt att Sverige har en egen kompetens när det kommer till seabed warfare? Det är viktigt eftersom det finns så mycket värden som vi är intresserade av som finns på sjöbotten. Mycket pipelines som transporterar naturresurser såsom gas etc. Och många ledningar för kommunikation eller för transaktioner. Så man kan nästan säga varje gång man gör en banktransaktion etc. på sin mobiltelefon så har den varit ner och studsat botten. Så således har vi ett stort intresse att det fortsätter fungera eftersom det blir väldigt sårbart i samhället när det uteblir. Östersjön har idag blivit ett hav dominerat av NATO-länder. Men fortfarande har Ryssland landsgräns mot Östersjön, vilket gör att även Sverige blir en frontstat mot Ryssland. Vi ska alltså inte bara kunna erbjuda allierade värdlandsstöd, vilket är en vanlig missuppfattning som många gånger hörs i media. Marinen måste förhålla sig till strandstaten Ryssland som har 2 strandhamnar då i Kaliningrad och Sankt Petersburg. Och det är ju en front som ligger i havet och det är där vi verkar. Den tid som har varit när vi har som nation försökt lösa det säkerhetspolitiska problemet i andra länder har inte inneburit att marinen har slappnat av, utan vi har varit här hemma och som vi säger kört mjölken, hållit gränsen och tillsett att Sverige fortsatt har sovit gott. Först ut som Sveriges bidrag till det kollektiva försvaret är skarpa minröjningsinsatser i NATO-sammanhang och marina fartyg till stående NATO-styrkor. Svenska förband som verkar i Baltikum och stöd från flygvapnet till andra medlemsländer. Så från och med inträdet i alliansen så försvarar vi nu tillsammans vårt gemensamma sätt att leva. Och det kan jag känna att ger mig hopp i dessa mörka tider, att känna att vi står inte själva. Men hur robust det militära samarbetet än är så kommer det alltid finnas svaga länkar i totalförsvarskedjan. Länkar som är lite jobbiga att prata om, för om de skulle brista så finns det inget säkerhetsnät. I nästa avsnitt, krigskirurgi, totalförsvar och allvarliga cyberangrepp.